Välkomna till det här panelsamtalet som är en del av Kulturarvsdagen och som kommer att handla om goda exempel av hur man inom besöksnäringen har arbetat för att möta de förändrade villkor som har uppstått i samband med covid-19. Och med mig i det här samtalet har jag tre gäster och vi har Hanna Nord och vi har Kristina Leinonen och Jessica Hallros. Och jag tänker att ni ska få börja med att berätta lite mer om er själva och göra en liten kort presentation. Så Hanna, varsågod. Tack Björn. Hanna Nord heter jag. Jag jobbar som strateg för besöksnäring på Region Östergötland. Oftast under varumärket och Visit Östergötland. Ja. Och Kristina Leinonen. Hej, Kristina Leinonen heter jag som sagt och jobbar som näringslivsutvecklare i Norrköpings kommun med fokus just på besöksnäring. Jag sitter idag på näringslivskontoret men har ju tidigare många år jobbat inom vårt kommunala bolag Upplev Norrköping och har en lång erfarenhet av att jobba just med turism och besöksnäring i Norrköpings kommun. Tackar. Och Jessica Hallros. Tack. Jag är ansvarig för Vadstena kommuns bolag Vadstena Turism och Näringsliv. Och precis som namnet antyder så ansvarar vi för turism- och näringslivsfrågorna i Vadstena kommun. Tack så mycket, ni är jättevälkomna. Ni har ju så att säga bjudits in till det här panelsamtalet just för att ni har en väldigt god inblick i att arbeta med besöksnäring och också har erfarenheter av hur covid-19 har påverkat. Det har ju inte riktigt blivit som vi tänkt oss det här året. Allting har blivit annorlunda och jag antar att ni har fått jobba väldigt intensivt med de här frågorna hela tiden för att hålla besöksnäringen igång och på fötter. Men jag tänker Hanna, du som har det här regionala perspektivet, skulle du kunna ge en lägesbeskrivning? Var befinner sig besöksnäringen i Östergötland just nu under pågående pandemi? Ja, nu kom ju andra vågen som var nog inte jätteoväntad men ändå nog kom som en chock för många efter att det ändå har liksom återgått lite till det normala. Man kan väl säga från mars så var det ju liksom otroligt många avbokningar, inställa resor, det var regeln om 2 timmars, inte längre än 2 timmar från hemmet och så. Många ändå hoppades på en någorlunda normal sommar och det visade sig ju då att de flesta delarna av regionen hade en ganska normal sommar. De svenska besökarna täckte upp till stor del från de internationella, såklart var väldigt blandat, men överlag så tappade just i övernattningsstatistiken tappade Östergötland 23% och man får nästan se det ändå som att det är en bra siffra som hade kunnat varit betydligt sämre. Där vi mäter är ju SCBs övernattningsstatistik. Där vi inte mäter är ju aktiviteter. Men det har vi ju hört både från kommunerna. Vi har haft regelbundna avstämningar med kommunstrategisgruppen. Där bland annat Tina då och Jessica sitter med. Att det har varit rekord på uthyrning av kajaker, kanoter, cyklar, den typen av utomhusaktiviteter har ju slagit rekord och också gårdsbutiker till exempel. Det har vi ju som sagt inga siffror på, men det är ändå vad vi har hört från de flesta delar av regionen så har det varit så. Men det är många av de här sommaröppna aktörerna som har stängt nu under vinterhalvåret, men för de som fortfarande är öppet och då har sina målgrupper i konferensbesökare och affärsresenärer så är det ju en väldigt stor oro just nu. Det vet inte halvåret ska bli. Förstår du. Hur ser det ut i Norrköping då, Kristina? Jag instämmer i det Hanna sa. Det har ju varit en säsong som inte har varit lik någon annan trots att jag har jobbat länge med besöksnäring i vår kommun. Men från att det var panik i våras och stark oro så blev ju sommaren bättre än vad många hade trott. Och hösten har hämtat upp en del. Just nu befinner vi oss ju såklart i ett läge där det
förnyad stark oro. Men om jag ska säga läget är exakt just nu, så kom det lite oktobersiffror i min mail här precis från Benchmark Alliance. Och återigen då så visar det att Norrköping i oktober månad har klarat sig betydligt bättre än många kommuner i motsvarande storlek i Sverige. Mm. Och det gällde hela sommaren också, att Norrköping tappade mindre än vad många andra kommuner har gjort. Mm. Och det beror på att vi har den stora förmånen att Kolmårdens djurpark har fått haft öppet hela perioden. Just. Det var osäkert så sent som alltså i mars, april när de skulle öppna inför påsken, så var det osäkert in i det längsta. Men de lyckades få öppna på ett säkert och tryggt sätt och har hanterat situationen jättebra. Mm. Och tittar man på det just nu då, så i oktober så ställde man om och gjorde ett Halloween-firande under fler helger än vad man normalt sett brukar göra. Mm. Så att det har varit positivt. Och där har man inte haft någon begränsning i besökarantal, eller? Jo, absolut. Man har haft stora begränsningar och deras besökssiffror är inte alls vad de brukar vara. Utan alltså i högsäsong normalt sett så kan de ta in 14 000 personer i juli månad. Ja. Men där har man tagit in ungefär alltså 5-6 000 som max nu. Mm. Och man har varit tvungen att förhandsboka sin biljett och så vidare. Så att man har varit sämre besökssiffror än normalt sett. Mm. Men det har ändå gynnat Norrköping och gjort att våra förlängningssiffror inte har sjunkit procentuellt sett lika mycket som många andra kommuner i Sverige. Nej. Och tittar man just nu, läget i oktober och vad det gäller höstlovsaktiviteter och Halloween och så vidare, så har det helt enkelt inte funnits så mycket konkurrens i Sverige, utan det har varit ett starkt sug av höstlovsaktiviteter i Norrköping. Mm. Kolmården kan ses lite grann som en vinnare då. Mm. Normalt sett så har de till exempel konkurrens av Halloween på Liseberg. Det har inte funnits i år. Så att det har ju varit, i en dyster period så har det ändå funnits ganska mycket ljusglimtar i Norrköping, tycker vi. Mm. Och som Hanna nämnde, vi är ju också en bred kommun med ett brett utbud. Vi har skärgård också, vilket gynnades väldigt mycket under sommaren. Och naturturism överlag, Östgötaleden, vandring och så. Så att det finns vinnare i den här perioden också. Mm. Ja, jag förstod där att när det gällde just det här med skärgårdsturism och även liksom insjöturism, så har väl aldrig båtförsäljningen varit så hög någonsin som det har varit det här året. Det stämmer, absolut. Mm. Det har också visat sig på sätt och vis lite kanske negativt eller ibland nästan lite humoristiskt också. Det har ju visat sig att det är många ovana gäster ute både i naturen och i skärgården. Så sjöräddningen till exempel har haft ett samtal med de brukar. Mm. Spännande. Hur ser det ut i Vadstena då, Jessica? Ja, jag skulle kunna säga bara samma här, ja. Rakt av. Det har varit efter en chockartad inledning på sommaren så har det varit en förhållandevis bra sommar. Väldigt mycket turister i Vadstena. Och många verksamheter har klarat av att balansera det här med att hålla öppet kontra att hålla en säker, göra besöket säkert, och det har varit en utmaning för många. Så att förhållandevis har varit en bra sommar. Väldigt mycket östgötar, Sverigebesökare. Självklart har vi saknat utlänningarna. Mm. Och vi kan väl säga också att de indikationer jag fått är att säsongen höll på lite längre än vanligt. Annars är ju Vadstena en typisk sommarstad, men det drog in lite längre på hösten än vad det brukar göra, och det är vi tacksamma för. Mm. Och ni har gått till bad och natur och så vidare. Ja, absolut. Ja. Så är det. Här har vi till och med så man kan bada mitt inne i Slottsparken, mitt inne i centrum, och det är ju väldigt uppskattat. Mm. Och det är ju inte långt till Omberg heller, och där har man ju nästan velat införa kösystem i sommar. Mm. Det har varit otroligt tryck. Okay.
Så att de här vackra utomhusmiljöerna som vi har i Östergötland, de har ju gynnat oss i det här läget. Verkligen. Och jag kan tänka mig att Vadstena är också en sån stad som gynnas av ett ökat båtintresse. Precis. En hamn som ligger bredvid ett slott. Det är ju få förunnat. Och även ställplatsen har vi ju där. Ja, säkert överallt har vi nog känt av ett ökat antal husbilar som har snurrat. Ja, nej, det är ett fantastiskt läge där vid Vätterns kant. Så det förstår jag att man vill besöka verkligen. Och jag förstår ju att det här är ju ingenting som har kommit till av en slump. Utan ni måste ju ha tänkt så här knakat när de här situationerna har uppstått. Och jag tänkte vi kan väl börja med dig där också, Hanna. Tänkte ni och agerade ni när ni insåg att det här är en pandemi som faktiskt kommer att påverka besöksnäringen på ett väldigt påtagligt sätt? Ja, alltså vi är ju region Östergötland. Och det var väldigt känsligt läge i början vad man fick marknadsföra och inte, för att det är klart att vi ville att det skulle komma besökare hit och besöka våra besöksmål. Samtidigt som man ville att de skulle hålla sig hemma. Så att det var väldigt kluven. Man ville ju såklart framförallt den här 2-timmarsregeln, att vi var nog väldigt försiktiga till en början. Men samtidigt så trodde man ju lite där i mars att det här skulle gå över ganska snart. Det är väl nu liksom efter slutet av sommaren man insett att det här läget är nog här för att stanna lite längre än vad vi först trodde. Men det vi gjorde som en snabb åtgärd ändå där inför sommaren var att ställa om vår marknadsföring till väldigt, väldigt lokal. Vi skickade ut vår Östgötakarta till kringliggande regioner. 40 000 hushåll fick att även om ni inte kan besöka Östergötland just nu så är ni välkomna i framtiden. Vi gjorde lite lokala kampanjer ihop med restauranger och så. Så att, vi försökte ändå att få östgötar och de i närheten att nyttja det lokala näringslivet så gott det gick. Utan att utsätta sig för onödiga risker då, såklart. Hade ni en tät dialog då med lokala aktörer också, eller hur? Ja, absolut. Vi har ju dels vårt kommunstrategråd som jag nämnde tidigare, men också vårt branschråd med företagsrepresentanter. Vi hade också möjlighet att samarbeta i ett projekt som handlar om innovation. Så att företag som ville fick hjälp med både gruppcoachning och individuell coachning för att ställa om sin verksamhet helt enkelt. Och tänka nytt. Nya samarbeten, nya säsonger, nya målgrupper. Allting ställdes ju på sin spets och gör fortfarande. Det förstår jag. Och jag kan tänka mig att där är det här liksom att dela idéer mer viktigt än någonsin egentligen. Har det varit mycket idéutbyten i de här nätverken? Ja, det tycker jag. Och det är ju fantastiskt hur näringslivet har kommit med kreativa lösningar. Så att hatten av till alla som kämpar där ute. Verkligen. Spännande. Ja. Har det varit så? Ja, Kristina? Ja, nej, jag kan tillägga där att man är så tacksam för alla de nätverk som faktiskt finns och att vi är duktiga på att samarbeta i branschen. Och är det någon gång som just de här nätverken har blivit oerhört betydelsefulla så är det just nu. Och det liksom har inte funnits någon konkurrens någonstans, utan verkligen vad kan vi göra tillsammans och hur hanterar ni situationen? Norrköping är med i dels ett nätverk med Sveriges 35 största kommuner. Swedish Network of Destination Management Organizations heter det. Och där ganska snabbt så hittade vi digitala forum att diskutera hur gör ni i er kommun. Och andra samarbeten som också skapades med närliggande kommuner. Så det har varit spännande och kul. Så de här nätverken som både du och Hanna pratar om, de är ju såväl liksom regionala som nationella också naturligtvis då? Absolut. Har det funnits ett
internationellt utbyte också? Nej, det har det väl inte gjort riktigt på det här sättet. Vi har fått rapporter från Visit Sweden hur det går med utlandsmarknaderna. Mm. Så vi alla har väl haft koll på hur reglerna är för de olika marknaderna så att säga. Mm. Men jag kan inte direkt säga utbyte på det här sättet, men mer information. Mm. Mm. Jag kan säga en sak där, Björn. När det kommer till just den internationella marknadsföringen som vi jobbar ihop med destinationerna och Visit Sweden, så är ju det är ju väldigt lång framförhållning. Så där man har jobbat nu under våren och sommaren, det hade ju inte förväntats ge resultat förrän nästa år i alla fall. Just när det kommer till gruppresesegmentet så har man ju faktiskt jobbat på. Sen har det ju varit väldigt tufft för de här resebolagen i till exempel Tyskland, som är vår primära marknad för när det kommer till internationella besökare, vilket har gjort det svårt att man har inte kunnat komma. Men man har ändå jobbat på med bearbetningen av både press och gruppresesegmentet. Så att det är inte bortkastat, utan det är nog snarare förberett för när den dagen kommer, när gränsen öppnas och karantänsituationer är över och så är det liksom go. Mm. Då är det bara tuta och köra. Absolut. Ja. Jessica, hur tänkte man i Vadstena då när det här började bli uppenbart att det här kommer ju så att säga påverka besökarantalet till Vadstena framöver? Mm, mm, mm. Hur tänkte ni? Först var det nog en chock, tror jag vi alla hamnade i. Det här scenariot hade ju ingen kunnat föreställa sig. Jag sitter ju i en regional näringslivschefsgrupp som träffas med regelbundenhet, och vi började träffas oftare med digitala möten, och just som alla ni andra säger också utbyta erfarenheter och försöka reda i de här kommande stödpaket från statligt håll som näringen skriker efter, och hur får vi ut informationen och hur gör ni och så. Så att jag instämmer att det här nätverkandet med utbytet av erfarenheter och goda råd till varandra, det har varit väldigt värdefullt. Och på lokal nivå så har vi också nätverk. Vi har nätverk för handel, vi har nätverk för besöksnäring, vi har nätverk för konstnärer och så vidare. Där har ju våra näringslivsutvecklare då haft väldigt täta kontakt med de här. Till en början så var det ju rätt jobbiga samtal givetvis innan den här totala reserestriktionen som var i början släppte lite, och man började känna att det kanske ändå finns viss hopp att kunna hantera den här sommaren ändå. Och inledningsvis också, så som Hanna sa, fick vi ju ställa om. Vi kunde ju inte uppmuntra någon att resa till Vadstena, utan vi fick ju fokusera på att tillgängliggöra och informera vilka butiker, restauranger, kaféer som kunde erbjuda hämtmat, som kunde erbjuda hemkörning. Och som sagt, vi jobbar ju med hela näringslivet, inte bara besöksnäringen. Så att det här var ju en helhet. Att se till att invånarna kunde få hem mat för dagen på olika sätt. De på plus 70 kunde inte åka handla, vilka hade hemkörning och så vidare. Så att det var väldigt brett, olika frågor, men alla helt nya. Mm. Det låter som ni fick jobba på alla fronter helt enkelt. Vi fick tänka nytt. Men det är som alla säger, men vår insats är ju främst att förmedla information och skapa arenor för samtal på olika sätt. Jobbet och många av de här kreativa idéerna, de har ju kommit från näringen själva. Det är ju de som gjort omställningen, det är de som har hittat lösningar, det är de som har hittat nya vägar ut till kunderna. Om ni skulle välja lyfta fram några exempel på de här goda exempel på lösningar i det här svåra läget. Har ni några idéer om det? Ja, Kristina? Ja, jag kan väl ta en idé som har varit lite annorlunda, men som har uppskattats väldigt, väldigt mycket av näringen. Och det var ju i ett ganska tidigt läge i våras när man inte visste riktigt vad som skulle gälla och hur långt skulle vi få resa och så vidare. Mm. Men det verkade väl som att 2 timmar och så vidare, det skulle man nog få resa. Och då inledde vi ett samarbete med
Linköping, Västerås, Örebro och Karlstad. Så vi var 6 stycken kommuner som bestämde oss för att försöka skicka eller marknadsföra, alltså så att den egna kommunens invånare skulle åka till övriga kommuner. Så vi i Norrköping gjorde reklam i våra sociala medier och på vår hemsida för att åka till de här kommunerna, och de gjorde tvärtom åt oss då. Mm. Så vi gjorde en kampanj som vi kallade 24 timmar hos grannen. Mm. Mm. Syftet var att man skulle våga åka och det skulle kunna generera en övernattning. Mm. Men verkligen tipsa de andra kommuner i vårt egna kommuns medier, så att säga. Mm. Så det har fått en hel del uppmärksamhet, även nationellt faktiskt. Att det här var ett nytt kul grepp att våga marknadsföra andra kommuner och på så sätt hjälpa varandra. Mm. Så det var en annorlunda och kul idé. Och lite grann tänket att tillsammans är vi starka. Ja, men absolut. Ja. Absolut. Örebro och Västerås, ja, de ligger 10-15 mil bort, tillräckligt långt bort för att man skulle få åka dit, och trodde vi, och att det kanske också skulle kunna generera en övernattning i bästa fall. Mm. Och det vi liksom såg hela den här hemestertrenden, att även om du inte får och törs åka speciellt långt, så kommer du kanske vilja se nya saker som du inte har sett förut. Mm. Mm. Så att det är lite annorlunda grepp just med kommuner som man kanske normalt sett mer konkurrerar med. Mm. Vad tror du, om du tänker framåt då? Det här någonting, kommer konkurrensen komma tillbaka eller kommer man dra mera nytta av varandra genom samarbeten? Jag tror faktiskt att vi kommer fortsätta att dra nytta av varandra. Mm. Jag tycker att vi har varit rätt duktiga på att samarbeta även innan pandemin. Mm. Men nu blir det ännu tydligare att vi vill göra det. I vissa lägen är vi absolut konkurrenter vad det gäller kanske att dra stora evenemang och möten, konferenser framförallt. Där är vi delvis konkurrenter, men vi försöker hjälpa varandra också. Mm. Hur ser de goda exemplen ut i Vadstena då? Mm. Jag imponeras av den snabbhet ändå som näringen ställde om. Att man... Det här med möjlighet till hämtmat, möjlighet att boka personlig tid i den lokala butiken. Konferensanläggningarna ställde om på nolltid med mer privata möten. Begränsningar, kösystem utanför. Så att det är överhuvudtaget den snabba omställningen. Och det tror jag att nu när vi tyvärr går in i en andra våg, att det genrepet vi fick i våras, det har vi nytta av nu igen. Mm. Jag hade väl inte hoppats att vi skulle komma dit, men där är vi ju nu. Mm. Ja, tyvärr. Mm. Hanna, om du tittar på regional nivå? Alltså jag tror, och väldigt många jobbar ju med det då, just den här att gästerna skulle känna sig trygga. Och att det var väldigt viktigt att då och nu att kunna kommunicera ut till potentiella besökare att man har minimerat riskerna, man har tänkt till alla steg från det kommer till exempel hotellet. Så finns det är väldigt många som har varit helt outstanding på det, att verkligen guida besökaren till vad man har gjort, att man inte bara gjort de här åtgärder utan man liksom ändå marknadsför åtgärden, och det är ju jätteviktigt för besökaren att känna innan att det här beslutet att åka hit och göra det och att det är liksom en bra idé och att det är tryggt, att jag inte utsätter mig för onödiga risker. Där man har minimerat grupperna mot att man kanske har förlorat en del av intäkterna, och samtidigt så har det tagits fram också väldigt exklusiva upplevelser som inte har funnits tidigare, där man kanske kan hyra en privat guide för en familj. Man kan, ja precis, man hyr in sig i helt andra möjligheter där man bara är sitt egna sällskap. Och det är väldigt många som sagt båtturer och så som har begränsat antalet men ändå gått runt. Det måste ju varit ett jätteslag för den typen av till exempel båttrafiken och så. Men att man ändå har liksom
härdat ut än. Det tycker jag är ett gott exempel att man, man har verkligen försökt. Ja. Jag tror att det är lite framtiden också om vi kommer in på det, att de här, det spås bli de exklusiva ut, de exklusiva upplevelserna som kommer att stå i centrum framöver. Spännande. Jag tänker att hur ser ni på den här pandemin, pågår för fullt just nu, men en dag så kommer den vara över. Vad tror ni, hur tänker ni, liksom, hur kommer det ha påverkat besöksnäringen när vi kommer ur det här eländet som pågår just nu? Kommer det vara samma besöksnäring, kommer vi gå tillbaka till det som en gång var? Eller kommer det liksom ha inneburit förändringar som sitter fast och som gör att på både positiva och negativa sätt? Hur tänker ni kring det? Är det ordfritt? Hanna kan gärna få börja. Absolut. Ja. Nej, men utvecklingen har ju snabbats på i 10 år. Det sägs det ju liksom överallt med både digitaliseringen och resor. Att de här långväga resorna, bussresor som stannar några timmar och åker vidare. Att det liksom var på väg neråt, den trenden. Och jag tror för en region som Östergötland kan ju det nog vara positivt. Det som näringen tjänar bäst på, det är ju oftast de besökarna som kommer och stannar kanske en vecka och lever som en lokal invånare och handlar mat i ICA-butiken och åker taxi och liksom den typen av besökare. Såg vi en uppgående trend, jag tror att den kommer öka ännu snabbare takt nu. Att Sverige förhoppningsvis upplevs som ett säkert land att besöka. Det jobbar ju Visit Sweden väldigt mycket med, just bilden av Sverige. Och jag tror att semestertrenden bara kommer att öka och öka. Och jag tror att den har fått en jätteskjuts. Vi har ju sett i Östergötland i flera år att antalet svenskar har ökat i Östergötland. Och det har ju verkligen fått en jätteskjuts nu och att många svenskar har insett att man behöver inte åka så långt för genuina upplevelser. Det kanske räcker med till Örebro. Tina, till exempel. Jag tror verkligen på det. Jag hoppas verkligen att jag kommer att ha rätt. Kommer ni bidra till det från Visit Östergötland? Kommer man att fortsätta pusha hemestrandet? För när jag går ut på er hemsida så är det väldigt tydligt att det är mycket naturturism, det är mycket lokal turism och det är fokus på det. Det har varit lite mer åt det här eventhållet och det ser man av naturliga skäl inte så mycket av just nu. Men hur tror du, kommer man bibehålla, hålla fast i det här mästrandet nu? Jag tror vi kommer öka ännu mer där med just det här att få besökarna att stanna längre. Vi har pratat mycket om de som kommer från Stockholm, de kanske åker till Kolmården, så åker de hem igen. Att få dem att stanna en natt. Men vi har steppat upp ribban där nu, att nu är ju liksom, det är tre nätter minst. Alltså vi vill ha de här helst en hel vecka och att de åker runt. Och det finns utbud i Östergötland, men vi behöver stärka de olika destinationerna som vi ser. Att det ska finnas liksom inom en destination, det ska finnas utbud för minst 3 nätter för någon som kommer. Inte bara från Stockholm utan kanske ännu längre. Så att det blir en utmaning, men den blir väldigt spännande. Vi har inlett den, vi är på gång. Spännande. Vad säger Kristina då? Ja, nej, men jag tror inte att det kommer bli som det har varit. Utan nu pratar man ju väldigt mycket om det nya normala i besöksnäringen. Jag instämmer helt och hållet med det Hanna säger. Och redan innan pandemin så såg vi ett stort ökat intresse för naturturism. Och hela hållbarhetsfrågan har ju varit på tapeten länge. Så att precis som Hanna säger, det här har gjort att just de segmenten har fått en rejäl skjuts. Och jag tror liksom att det kommer vara, det är mer inne, om man ska säga så, att besöka Sverige och se sitt egna land. Det tror jag liksom har fått, bland våra ungdomar och så vidare, det är Sverige. Inte lika coolt att åka till Thailand och inte ha sett närliggande kommuner och så vidare. Så där tror jag att det är en förändring. Men sen vill jag tillägga, du nämnde lite grann evenemang här. Och Norrköping har ju jobbat väldigt mycket med evenemang. Och det, just att det inte syns några evenemang just nu, det beror ju på att pandemin pågår som bäst. Men det
tror jag och hoppas. Och vi förbereder oss för fullt för att vi ska våga genomföra evenemang även i en framtid. Den önskar jag verkligen att den inte försvinner. I Norrköping så skulle vi ju vara värdkommun för Musikhjälpen till exempel en hel vecka i december här nu var planerat. Och det kom ju nu i direkt efter sommaren kom det beslutet. Och vi har tittat på väldigt mycket hur man skulle kunna göra det på ett säkert sätt. Det fanns höga ambitioner och mycket tankar kring ett nytt sätt att genomföra det. Nu, tack vare de nya restriktionerna, så kom det beslut här i förrgår att man var tvungen att ställa in. Och det kom direkt från Sveriges Radio och Sveriges Television. Men de har ju redan börjat titta på nästa år. Vi har även under den här perioden genomfört vår populära kulturnatt, som normalt sett är en lördag i september. Den genomförde vi under en hel vecka i september nu. Kulturnatten plus kallade vi den i år. Och den gick ju också ut på att vi ville få det lokala kulturlivet att blomstra så att säga. Och att folk skulle våga ta del av det olika och utbudet på ett säkert sätt. När vi pratar naturturism så pratar vi om fysisk hälsa, ut och röra på sig. Men inom kulturens värld så pratar vi också om mental hälsa. Och vi har ju stora aktörer som Symfoniorkestern och Skötta teatern med flera som har varit jätteduktiga på att ställa om. Så det är exempel på evenemang där vi liksom har jobbat på ett annorlunda sätt. Vi har även nu snart i december framför oss Norrköping Light Festival som vi kommer att genomföra. Då man är ute och går själv och tittar på lokala verk och lokala installationer och så vidare. Så att vi kommer att genomföra evenemang dock på ett annorlunda sätt. Hur ser det ut i Vadstena? Kommer turismen vara så lik efter pandemin? Det vi konstaterar i sommar är att det kom många som inte varit här förut. Många barnfamiljer som upptäckte Vadstena och uttryckte sitt gillande, så jag tror att vi kommer se mer av det framöver, att vi kanske är en ny målgrupp som har upptäckt oss. I övrigt så håller jag med att det är ju, vi ändrar inte riktning utan tvärtom de frågor som vi jobbade med innan pandemin, digitalisering och hållbarhet och hantera i hållbarhet också då hantera alltså överturism det har ju blivit än mer viktigt nu så att för att det skyndar på utvecklingen åt rätt håll. Men så på företagsnivå så tror jag också att kan upptäcka lite nya produkter, lite nya samarbeten, att det blir en, och som Hanna nämnde, de här lite exklusivare produkterna, jättespännande om de kan fortsätta. Så att lite förändringar, men ingen stor riktningsförändring, utan för att vi snabbar på åt det hållet vi inte var på väg. Och det låter lite grann som att ni passade, ni hade liksom de grundförutsättningar som faktiskt behövdes under pandemin redan på plats. Ja, det håller jag med om. Det håller jag med om. Vi passar in i hemestrandet så. Ja, det gör vi. Tiden börjar rinna ut lite grann. Jag skulle vilja fråga er lite kort i alla fall kring, jag förstår att det är en jättestor fråga och man kanske inte har alla lösningar riktigt nu, men vad tänker ni kommer att behövas för att få den östgötska besöksnäringen på fötter igen på det sätt som den var innan och kanske till och med lite bättre? Hur tänker man på regional nivå kring det? Som jag var inne på lite innan, det här med att stärka destinationerna. Om man ska lägga begreppet svinn på besöksnäringsföretag så är det ju en form av svinn när till exempel hotellrum står tomma. Vad kan man använda dem till istället? Vi har en sommarsäsong som är hysterisk på vissa platser. Kan den kurvan planas ut istället, att man som besökare, svensk besökare, kan tänka sig åka på semester i maj för att få det lite mer exklusiva, ensamrätt på vissa platser? Det är sådana frågor vi tar vidare nu. Och Vadstena då?
Som Hanna nämnde där med, vi har ju några olika projekt. Det har ju tillförts lite utvecklingsstöd nu från statligt håll för att liksom få igång maskineriet igen. Så att det är väl att se till att våra näringsidkare tar del av de här insatserna som finns och får nu. Och Hanna nämnde det här med destinationsutveckling. Bland annat är det ett projekt, så har jag ordet från dig Hanna, men på västra kanten där vi ska utveckla samarbetet bland annat med Motala och Ödeshög då, för att vi kommuner som ligger längs Vättern kan hitta ett samarbete. Så att ja, det finns flera bra initiativ som är på gång. Spännande. Och Norrköping då? Ja, men det ligger också lite i linje med det Hanna och Jessica säger. Och ett av de här utvecklingsprojekten som Hanna har nämnt, det kommer vi också lägga lite mer fokus på just vad det gäller vår skärgård. Istället för att kanske jobba så starkt med produkterna centralt i Norrköping, så kommer vi kanske titta mer på just våra mindre företag, naturturism och skärgården. Jag satt hela dagen igår nästan faktiskt i ett möte med Söderköping och Valdemarsvik, och inte just Hanna men med Region Östergötland, om hur vi ska jobba med skärgården. Så det är ju spännande saker. Sen jobbar vi också lite mer nu då med digitaliseringen, att det kommer vi skynda på här. Vi håller på att utveckla en app med olika produkter i industrilandskapet till exempel. Så det är sådana utvecklingsområden som skyndas på. Jättespännande att få höra det, hörrni. Det som slår mig av det ni berättar är att det känns inte alls dystert. Jag förstår att ni har insett allvaret i situationen, men att det finns en otrolig entusiasm och innovationsförmåga ute i länet som trots det rådande läget så kämpar man på till för fullt. Ni ska jättetack för att ni ville delta i det här panelsamtalet. Jag tror inte jag sa det tidigare. Jag heter Björn Ivarsson Liljeblad och är avdelningschef för samling och konservering på Östergötlands museum. Och vi håller tummarna, och jag har goda förhoppningar efter det här samtalet med er om att det här kommer trots allt att landa ganska bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.